Ja, jag kan matematik och banking och sånt. Oj, oj, oj. Och ta folks pengar och åka fast. Ja, det var jävligt smart. Fast jag åkte ju inte fast för det i och för sig. Nej. Jag åkte fast för mord på min broder. Tok. Men du, jag är din broder nu. Plot twist, jag visste aldrig hur min bror såg ut. So you used to work in a bank, huh? Figures. What are you implying? Well, how should I put it? You're kind of uptight. I'd rather be uptight than a loose cannon. Thanks for the compliment. You're welcome. Hur är din kubbe snabbare än mig? Du har ont i fötterna. Jag springer. Är det jag vill ha mig? Jag vet inte fan. Det ser ett hus. Det ser ett hus. Det ser ut som att det är ett hus där framme. Jag tror vi ska dit. Ja, jag sa precis det. Jag ska säga för det är ett hus. Yes, this is house. Eller är det en låda? Det är skillnad på hus och låda. Låt mig gissa att du behöver hjälp med den. Ja, det är klart jag gör. Jag sitter och säger på fast. Yeah! Shut up, man. Shut up. Shut up, I waited, shut up. Hello! Oh, shotgun tant. Det är ett öppet fönster där. Oh jävlar. Han där ska vi fan mucka mig. Nu får du välja. We really need to change clothes. We can't walk around like this. I don't like it. It's better to get him out of the house. What do you have in mind? See that barn over there? Yeah. We release the horses. Release the horses. How's that gonna help? Hur vet vi att det är hästar där inne? They'll be forced to go get them. I don't know, man. Jag tycker faktiskt vi ska köra med Vincents. För jag, det känns lite onödigt att vara våldsam mot det gamla. Okay. Come on. Nej. Nej, vi kan gå vanligt nu. Men nu hängde jag inte med. Vad sa vi? Vadå? Vad hallåar du mig för? Go! Vi ska nog klättra upp på någonting på taket. Eller via den dörren där. Men vi kan bara klättra in där. Men vi får inte hoppa över staketet. Men vi kanske måste gå runt då. Kanske måste gå igenom korna. Där är en ko. Hej! Klappa ko! Ja. Tjur. Varför är det en massa tjurar i samma sån? Jag vet inte hur det funkar. Jag vill också klappa kul. Du får jag kan mata kul. Sorry about this. I can't help but thinking about a big juicy steak right now. Det är väl bara tjurar. Ja, men då brukar de vara i samma... Kan klappa han igen? Ja. Hej! Hej! Det är ju tur att det inte är elektricitetsstängslet, för det hade jag fantat mig... Fått mig en jävla rädda. Jag har lösningen här. Ja, jag ville klappa kycklingarna men det fick jag inte. Varför går han så? Aid! Kommer du eller? Nej. Okej. Okay. Det ser ju inte säkert ut. Nej. Eller ska du sitta där? Jo, har såna hakar. Jaha, okej. Okay. Jag tror de bara satte den i gräset och bara förväntade sig att den skulle hålla. Det är inga hiss. Jo, det är här, tror jag. Vincent, this might be able to scare the horses. Vi måste öppna dörren först. Okay. Öppna dörren till hästerna. Släpp loss hästerna, öppna dörren till hästerna. Släpp release the horses. Let's open the barn doors first. The others too. Jävlar vad de snackar av varandra, får ni fan ta och lugna. Can't argue with that. Ja, hopp. Var är den sista? Men nej, snällt att de vänder. Oh, den ena står bakvänd. Hur ska den vända sig om då? Snällt att de väntar. Duktig häst väntar. Ooh, skrämseltaktik.
Ska jag gå upp och snurra på denna då? För det är antagligen denna som ska gå och skrämma dem. Om man ska lägga någonting i dem för... Kan du bara stå kvar där? Kan du stå kvar där? Jaha, vi ska putta ner den, inte sätta igång den. Lol. Den är inte... Sluta! Vad är du svag eller? Boo! Och så springer man åt fel håll. Ja, hade vi inte öppnat den då? Jo, nej, men vi, man började bara låsa upp den liksom. Jaha, okej. Ta banjo med dig! Är det döda grisar där, eller vad fan händer då? See, I told you. Yeah. Let's just hope these de ligger ner bara nära. Undrar vi har mindre tid på oss nu, men jag tror inte det. Jag tror det är inte ett sånt spel ju. No. Change clothes. Får man customize sin karaktär nu? Oh nej, yeah, jag ställde mig i deras rabatt. Oops. Fotavtryck. Ja. Va, jag... Jaha. Han tog Betsy med sig. Fuck you. Ja, spela för mig. Vänta. Åh, Björn. Oh. Vänta, vad ska vi köra? Ska vi börja med Easy? Vi börjar med Easy. Ja, ja. Oh, nej. Åh gud, jag hatar sånt här. Nej! You ready? Yeah. What? Jaha, okej. Okay. Jag gillar att de är liksom såhär, on the land, och de bara såhär, let's play some piano. Och det var så de skapat band. Och sen tog jag resten av Amerika. And that's how I met your mother. Nice. Didn't know you had it in you. What can I say? I'm full of surprises. And mostly good ones. I can tell. Ska vi prova medium också? Ska vi byta instrument? Yeah, okay. Hey! Vi behöver inte. Vi skiter i det. Trophy! Fuck me! Aldrig igen. Oh, kolla TV-t! Man, the cold one would be perfect now. Vänta, vi kan kolla kylen. Nej, jag kollar kylen. Kollar du kylen? Fan, jag har en gubbe. Jag vet inte, han sitter och sträcker sig. Han har lite ont i ryggen. Det är egentligen jag som ska hämta ölen till dig eftersom att du har ont i fötterna. I can't even remember the last time I had a cook. Might as well give him a hand with the... Fan, tog du vägen då? Jag diskar till dem. I knew it. It's only decorative. That's good for the bone. Oh, he taught me record player. It's cooking over here. Det är vårt hus nu. Ja. Om vi håller på tillräckligt länge, då kommer tillbaka. Bara, okej. Okay. Fel hus. Fan, vilken dödlig musik du slår igång. Stängde av! Kommer de inte kunna tracea ett telefonsamtal? Hi, is this Steve? No. What the fuck is Steve? No. Åh, jag är djupt besviken att jag inte kan läka med denna. Hey, one large with extra pepperoni. Thanks. My eyes are starting to look puffy. Jag syns inte i spegeln. Oh snap. 0 av 10. Oh shit. Här kan man klättra ner. Varför skulle jag vilja klättra ut detta huset? Det är vårt nu. Ja. Yeah. Alltså vad fan, varför är han så jävla stor? Jag måste testa båda bara för sakens skull. Eller du? Ja, jag gjorde kul. Ja, vi har lite stil på den. Carl! Carl! Eller...
Say my name. Eller vad fan han heter. Heisenberg. Hindenburg. Heisenberg, ja. Hindenburg. Okej. Okay. I used to be pretty good at this. Jag ska bygga kort. Steady now. Lugnt, vi har... I used to be pretty good at this. Jag bygger om det. Nej, okej. Bara kommer in och fuck allt för att anta damen eller mannen där, stackarna. That's Helio. There's a wardrobe here. Let's change. Ja, jag väntar. Jag vill inte sätta igång då förrän du tar fjärtat färdigt där nere. Ja, varmt och gott när hon kommer hem sen. If only the cell beds were this comfortable. Har de olika sängar? Jag sitter och filosoferar till stirrar in i väggen. Ja! This is marriage. Kind of soothing. What you doing back there, buddy? Hur länge kan jag skruva upp den? Blink, plonk, blink. Byta klar. Japp. Men får du jobba med mig? Nej. Jag är dörrvakt. Aj. Ja, det kommer du. Jag fick till mig en shotgun. Var fan fick du den ifrån? Jag stängde inte dörren ordentligt. Jaha, okej. Okay. Surprise. Oj. Du bara sticker. Tror du var min karaktär? Alltså jag kollar ju igenom trofisarna. Mm. Och där finns en... Där finns en fix the bike. Help to fix the bike. Det måste ju vara här inne då. Vincent, come over here and help me out. Om det inte blir en cutscene först. Ja, det är kanske sant. Vi kanske ska skita i detta här. Gå ner och kolla här. Ja, det är nu här. Den kan du öppna själv. Gas canister. I bet it still has some gas. Vad är oddsen för att vi måste använda den på bilen? Ja, precis. Ja, nu har jag den i alla fall. Vi kollar. Okay, det handtaget gick rätt genom vägen. Oh! Kolla här. Kolla här, horseshoe casting. Vad fan gör man det? Eller där, throw horseshoes. De jävlar ska kastas hästaskor. Hej! Nope! what? Va? Jaha! Åh, vad dum jag är. Där vi är. Lite svårt med det! Yes! Go snap! Fan, nu är pressen på. Hur gjorde man? För att räkna ut själv. Ja, okej. Åh, oh, jävlar. Tjau, hej. Nu måste jag träffa de här tre för att... Ah, fuck. Det är tur de har oändligt med hästeskor. Ja, men... Kom igen, du måste i alla fall få tre poäng. Ja, det har du. Det var ingenting. Nice. Jag tror inte där är någon trophy kopplat till detta. Om man inte ska först till 20 kanske. Nej. Okej, vi kör någon gång till sen får fan räcka. What a throw. Han är lätt imponerad. Ah, fuck it. Yeah. Det tar för lång tid. Yes. Don't understand horseshoe. Jag tar med mig den, men jag vet inte riktigt var...
Vad tror du chansen är att vi behöver vatten till någonting? Ganska stor. Kan jag dricka medan du... Nej. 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 Okay. Never mind. Jag ska ta min gaskan och gå till fotbollsplan. Han cutie. Hej Kev. Hej Bessie. Vill du ha lite gas? Want some grass? Want some gas? No? Grass con gas? Well, fuck you too. Schysst. Hej hopp. Oh my god, it's a piece of junk. It's not that bad. What do you mean it's not that bad? Säg igen. Glaset halvfullt. Hey, it's even missing wheel. Nah, I'm sure there's a spare around here somewhere. Vi hittar inte den när vi var ute på äventyr i alla fall. It's not like we have a choice. Det borde vara här. Sure, he's running on foot. Let's fix it up and we'll be out of here in no time. Hur fan har de ens fått upp den på stubbarna? Gamla människor, de kan allt för fan. Must be something around here we can use to lift the car. Fan vad synkat det var. Jag hittade en Lagrange. Nu ska vi se. I see a tire over there. Let's find a way to get up there. Huh? Okej. Okay. Aha. Pussel. Jag ska bara samla ihop alla grejerna på ett och samma ställe här. Mm. Slipper vi springa runt och sen. Hej hopp, hej hopp, hej hopp, hej hopp. Här är jag. Vad ska jag? Hänga i den. Yes. Ofta de har lagt dit det i däcket. Ja. Eller hur? Va? Ja, du, Peter, häng dig i den där och sen kom med däcken. Varför har de byggt det så här? Lite onödigt faktiskt. Vänta, där tar inte tillbaka det. Då ska jag nog hänga upp däcket där. Ja, okej, det är däcket var nog bra. Jag tror du bara kan hota ner dig. Tror du? Ja, du ska... Ja, okej. Okay. Ja, du måste ändå fösa tillbaka mig. Så att... Eller så hoppar du ner. Okej. Okay. Okej, okay, det kan jag se göra tydligen. Det ska vi se. Fuck, jag har ställt allting för nära. Plock. Plock. God damn it. Plock. Jag tar däcket. Flyttar den. Ready, Leo. Okay, now we just need to screw in the studs. All right, tire. Here I come to screw in. Nej, för fan inte igen. Fan, lyfter ner bilen. Helt skit tycker jag sönder. Let's lift this thing and remove the support. Vänta, jag vill säga så att det faktiskt är en motor. Looks like the battery is out of juice. Ja, såklart. Det är lugnt. Vi har redan hämtat dig. Vad behövde du? Lite ljus? Jag har lite gas här borta. Vem behöver gas? Inte till ett batteri. Fungerar inte det? Nej, okej. Så går det när man inte lyssnar. Ja. Okej, ska vi fixa däckarjäveln? Ja, lyft. Vänta. Har du tur? Min gubbe är stark nog. It's not gonna work. We gotta lift the car first. Den är ju lyft, Ad. Ja, men det var bara för att jag gjorde animationen innan för lyften. Varför ska vi putta den? För att batteriet är dött. Men, så, kan... smsade Max. Men jag måste ju kunna hälla i gasen någonstans, väl? Där, fill tank. Jävla långt, de hästarna har sprungit. Ja. Yeah. Tänk om vi behövde göra allt detta i stealth, det hade varit lite jobbigt. Nu är det ju ännu mer stulning, för nu tar vi ju den också. Nu får du kanske äntligen köra bil. Ja. Ordentligt. Min skärm vet jag inte var den till vägen. Men, står det push eller står det, för mig, jag puttar. Jag puttar, men du kanske bara försöker starta den. Nej, det står push. Ja. Nu så. Åh, oh, jävlar. Är det du som föser eller? Nej, båda föser. Ja. Okej, det var ju tur att de faktiskt startar.
No, what happened? Nope. Did you let go? I didn't let it go. Did you let it go? No, I didn't. Vad fan? Bilen! Idioter. Jaha. Ja, det där hjälper inte. It's not gonna work. Men där är nog... Jaha. Men det var ju lämpligt att vi landade här faktiskt. För här är ju såna här... Ja, där var det. Torteringsverktyg. Det var tur att du inte behövde sätta på dem själv, för du hade säkert gjort fel. Precis. Oh shit. This piece of junk. It actually worked. Yeah, I told you so. Det kan ju fan inte vara starting a car simulator. Nej. Finns säkert. Vad är det? Vi startar ju en eld i ert hus. Jag förstår ju för sig problemet med det, men vi spelar värsta feta tunsen. Jag undrar om vi stal han. Vad fan blev Betsy av? Jag vet inte. Antagligen så stal vi hans favoritkläder. Oh nej. Wow, vi sitter inte. Jaha, jag kör, du sitter där bak och blir skjuten. Yep. Yes. Jag får kunde inte hoppat in i passagerarsätet eller sånt. Nej, för fan. I och med att jag sprang på den sidan av bilen ju. Ah, shit. Sorry Fares, vi klankar ner på ditt spel.